Mana, please, Churchill, middle. I got the two on the east side. Det är bara svenska grejer. Det är coolare med engelska. Okej då. Jag tog de två på österflanken här. Men det är bra. They're coming on my marker east. No, found the English game. Tog in. Nu är han på Garrison som han inte får. Det var en officer eller... your mic is a little low on the volume. Alright, let me check that. Var det acid som jag sköt? Jag tror det. Han vrålade precis lite i alla fall. Ja men då är vi mitt här. Perfekt. Jag tog en sten här. Tack, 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 tack. Jag tog han på bron. Tack, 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 tack. Run!
Enemy supply truck is side of attacking them. Okay. Answer for rolling into a boat char. Dismantling enemy supplies. There's a satchel on the Panzer IV and boat shark, which helps. The garrison is on my body, north of the attacking point. If someone wants to mark it. Say again? The enemy garrison is on my body north of the attack. I got it. Thank you. Gary down the north of point. Oh,
points, I think we got this.